poängliga ledaren Per Ahlbrandt gick poänglös av isen mot Örebro i förra omgången. Den här kvällen skulle det bli en helt annan visa för Ahlbrandt och hans Linköping på hemmaplan mot HV71, som dock började bäst. Instan i hemmakassan fick svara för flera bra räddningar i början, men en utvisning på HV71 för slashing var annars ändrade på matchbilden. Så hemmalaget är verkligen giftiga i powerplay, ruskigt giftiga, och inte minst Per Ahlbrandt. Snygg boll i träff och 1-0. Matchen skulle visa sig bli riktigt underhållande ur många aspekter, och kolla in det här från Christian Engstrand. Stefan Johansson, oj, vilken räddning gör han! Skakar lite på huvudet, för det är inget vasskott om man säger, men han ser ingenting. Titta, han tar det med klubbskaftet bakom sig. Det är en omöjlig räddning. Vad gör han? Det är en skorpion fast med klubban. Och en helt makalös räddning följdes upp av en fantastisk mittperiod med inte mindre än 6 fullträffar. Sebastian Karlsson satte 2-0 efter drygt 5 minuter. Halvminuten senare kom reducering till 2-1. Läckert Sebastian Strandberg. Där spelade han Anton Bengtsson. Efter knappt halva matchen kom andra målet i powerplay för kvällen, och kolla in passningen från Per Ahlbrandt. Simon Hjalmarssons 7:e nätrassel för säsongen. Hjalmarsson har alla gånger assisterats av Ahlbrandt. Ahlbrandt fick ytterligare en assist här, också i powerplay, målskytt Magnus Johansson. 12:37 av mittperioden för 4. Jag tror inte att HV går upp. Tvärtom. Fantenberg. Ja, han kommer långt. Han kommer riktigt långt. Och det var mål! Fram till 4-2. Oskar Fantenberg från egen zon. Det är en spänning i matchen igen, men en utvisning på Stefan Johansson strax före andra pausen ändrade på det. Per Ahlbrandt, andra målet för kvällen. Videogranskning följde, men pucken var inne i nät. Felbart Ahlbrandt, Hjalmarsson och Magnus Johansson, alla gjorde 4 poäng den här kvällen. Vi har alltså fler mål att bjuda på i period nummer 3. Men först kolla till höger i den här bilden. Adin Rahimi tacklar Oskar Fantenberg, senaste målskytten för HV. En lycklig träff och skada. Något mer spel i matchen för hans del. Men fler mål skulle det bli. Som sagt var Patrik Karlsson sist på pucken här i powerplay för HV71. Riktigt snyggt 5-3. HV pressade därefter på ordentligt mot Linköpingskassen. Men i slutet av matchen så satt sista pucken. Simon Hjalmarssons 8:e för den här säsongen. Den här gången dock inte assisterad av Ahlbrandt. Linköping upp i serieledning. Det finns på det tillfället medan HV71 får jobba vidare längre ner.